Ja, jag vet. Nej, alltså det var helt galet. Men du, jag måste avsluta nu. Ja, vi hörs sen. Hej. Förlåt att jag var sen. Jag behövde avsluta en grej. Välkommen hit, Lovisa. Berätta, vem är du? Jag vet aldrig riktigt vad jag ska svara på den frågan. Men Vad har du för svagheter? oj, förlåt. Jag vet faktiskt inte vad jag ska svara på det. Och avslutningsvis då, har du några frågor till oss som arbetsgivare? Nej. Hej Lovisa, trevligt att träffas. Så, välkommen hit. Berätta, vem är du? Jag är uppvuxen i en lägenhet i stan. På sommarloven så brukar jag gå på konsert och så älskar jag att spela fotboll. Mina kompisar beskriver mig som snäll och omtänksam. Okej, och vad har du för svagheter? Jag går i åttan för närvarande så jag har inte jättemycket arbetserfarenhet ännu. Men jag är väldigt öppen för att lära mig nya saker och jag tror att jag kan bidra med positiv energi och sånt där. Trevligt. Avslutningsvis, har du några frågor till oss som arbetsgivare? Ja, jag undrar bara om det finns någon möjlighet att jobba extra på helger eller kvällar. Hej, välkommen. Tjena. Varsågod och sitt. Då så, berätta, vem är du? Oj, jag vet inte riktigt vad jag ska svara på den alltså. Varför sökte du det här jobbet? Ja, jag vet inte riktigt. Bara jobb och lite pengar kanske. Och avslutningsvis, har du några frågor till oss som arbetsgivare? Nej, inte just. Hallå? Nej, jag sitter på sån här arbetsintervju. Jag ringer upp dig sen. Ja, perfekt. Nej. Hej, välkommen. Tjena, trevligt att träffas. Trevligt, varsågod och sitt. Tack så hemskt mycket. Då så Henry, berätta lite, vem är du? Jag är en ung kille som är väldigt sportintresserad, fritidsintresserad. Mina kompisar kanske skulle beskriva mig som väldigt glad, härlig, positiv kanske. Kommer från ett villaområde i Kungsängen. Varför sökte du det här jobbet? Alltså jag har hört talas om ert företag från sociala medier, typ Instagram eller TikTok. Så jag har varit väldigt nyfiken på hur det skulle vara att jobba hos er. Jag tror jag skulle kunna bidra med mycket som skulle kunna få företaget att funka bättre kanske. Och avslutningsvis, har du några frågor till oss som arbetsgivare? Ja, så jag läste på er hemsida att ni arbetar med folk över hela världen. I sådana fall, vilka länder är det ni arbetar med?